Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8 Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29. Service med ett leende. Jul på Nöjesfabriken. Julshow och julbord från 498 kronor. Mer info på nöjesfabriken.se. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri. Karlstad BK spelade den sista hemmamatchen i seriespelet mot Trollhättan i lördags. 460 personer hade kommit till Örsholmens IP för att se den viktiga matchen. Och förutsättningarna inför matchen. Vinst ger Karlstad minst kvalplats och stora möjligheter även till serieseger. Och skulle Karlstad förlora mot Trollhättan, ja då finns ändå chansen att gå upp till division 1. Men det är som ni ser i tabellen, fyra lag som har chans till avancemang. Och det var Trollhättan som började bäst och hade det mesta av spelet under den första halvleken. Mycket spel på Karlstads planhalva. I den här situationen så fäller Ako Amadi Trollhättans Adam Sävhage och det ger bortalaget frispark. Och på frisparksinlägget så är Fredrik Sundström påpasslig och gör 1-0 till gästerna i den 15:e minuten. Och dryga 5 minuter efter målet så får Fredrik Sundqvist den här chansen. Men Karlstad-målvakten Christer Hedlund räddar. Och Karlstad hade ju också såklart chanser. Som här när Agon Bekiri kommer igenom Trollhättans försvar och får till ett avslut. Och här får Karlstad en frispark när Oskar Alvers fälls. Och Ako Amadis frispark är bra, men målvakten räddar. Och här har vi ett fint samspel mellan två av Karlstads bättre spelare i matchen, Bekiri och Alvers. Men Alvers prickar dessvärre stolpen. Kristoffer Hedlund gjorde en fenomenal dubbelräddning på Arlind Bekiri och Fredrik Söderqvists chanser. Dock så var troligen Bekiri offside i passningsögonblicket. Och Trollhättan fortsatte att pressa och i den här något tilltrasslade situationen så lyckas Fredrik Söderqvist klämma till ett skott som ger gästerna ledningen med 2-0. Agon Bekiri var som sagt bra i matchen och kämpade hårt. Här lyckas han få till ytterligare ett avslut. Trollhättan fick till ett par chanser i början av andra halvleken. Och här är Johan Lundgren som testar skott precis utanför. Karlstad tvingas kämpa på och de spelar bättre i andra halvlek. Den här frisparken är riktigt fin från Haytham Shebil. 2,5 minut efter frisparken så är det Alvers tur att få till ett kanonskott. Men han prickar ribban den här gången. Och här ser vi Pelle Ödlund med en chans för gästerna. På den här hörnan kommer bollen till Anton Agrest i Trollhättan som skjuter alldeles framför Hedlund i Karlstadmålet. Efter den här Karlstadhörnan så lyckas Trollhättan kontra. Men avslutet från Andreas Schmidt är inga problem för Kristoffer Hedlund. Och den sista vassa chansen för Karlstad i matchen är det här skottet från Stefan Sarkovic. Matchen slutar med förlust för Karlstad 0-2. Ja, det gick inte riktigt som ni hade tänkt det, va?
Nej, resultatet gick inte våran väg. Naturligtvis stor besvikelse nu direkt efter, men ja, det är match kvar. Det är en vecka kvar. Vi får försöka löpa linan ut och får vi se om vi får någonting med oss här i slutet. Vad var det som inte stämde idag? Fick väl en lite halvknackig start. Jag tycker ändå vi kom in i det efter, efterhand. Sen så får de 1-0. Vi har en i stolpen efteråt. Tycker vi har ett par till lägen. Så egentligen så känns det som de får mål på sina två lägen i första halvlek. Vi får ingen utdelning. Sen i andra så har vi ju ett jättefint anfall där vi avslutar med att smälla bollen i ribban och ner på linjen. Får inte in den där. Och ja, efter det så blir det lite på chans. Men vi satt oss i en svår sits i första halvlek i och med att de fick utdelning på sina två lägen där. Andra halvleken var mycket bättre från er sida. Ja, vi tryckte. De försvarade väl sin ledning lite grann och vi försökte väl gå för det. Men det blir svårt också när man hamnar i ett 2-0 underläge. Så är det ju. Målen präglar oftast matcher och det gjorde de här precis som det brukar vara. Så det var lite surt naturligtvis. Men som jag sa, vi får vara ledsna idag och på träning imorgon och sen börja fokusera på lördagen. Liksom. Det är lite ovisst nu då i tabellen. Ja, vi vet ju inte. Det är ju en match som pågår nu här så vi får väl se om vi är två eller tre efter omgången är slutförd. Så vi vet väl mer om någon timme här. Men möjligheten finns det nästa vecka i alla fall och vi ska försöka ta vara på den. Studsar det rätt nästa vecka, då kan ni faktiskt vinna. Ja, så är det. Nu hade vi det egna händer, nu tappade vi det. Så nu är vi ju lite, eller vi är beroende av att resultaten också ska gå vår väg samtidigt som vi ska göra vårat. Men ja, det går inte att göra så mycket annat än att fokusera på nästa match liksom. Och när hela omgång 25 är spelad så har Karlstad hamnat på en tredje plats. Men fortfarande finns chans till både kvalspel och direkt avancemang till division 1. Allt hänger på den sista omgången, söndag den 15 oktober. Och då möter Karlstad Nordvärmland på bortaplan. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken, din servicestation på Hagalundsvägen 29, service med leende. Jul på Nöjesfabriken, julshow och julbord från 498 kronor, mer info på nöjesfabriken.se. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri.